Tjena alla Mogambos där ute och välkomna tillbaka till Mogambos Studios och ännu en vlogg. Det är måndag och jag vaknade nyss, satt på lite musik för att bli lite hyped. Jag är alltid så här fett trött på måndagar, så jag försöker ändra på det. Jag är så här jättetrött och tråkig, så jag försöker fucking jävla reklam. Life, när man inte har Spotify Premium. Fuck i käften, ja. Så, nu, vänta, chilla. Sådär, ja. Nu, och just det, vi ska sätta på oss Yasins också, fan. Life. Ni vet att första när man inte har premium, för andra när man är svart och inte syns. Sad. Men, ja. Idag är måndag, jag ska till skolan snart, så jag måste upp och hoppa. Inte komma sent denna gång. Sen ska jag, efter skolan idag, Ska jag sova lite, sen ska jag spela match. Så ni får hänga med till den. Inget mer tråkigt. Sen inget speciellt. Jag skojar, jag ska fast spela in till Kuna också. Så ni får hänga med till det. Nu är det dags att duscha. Så vi ses när jag duschar. Okej, jag vet vad det där var. Ja, men nu är Imogambo klar. Ska man köra en runda också? Okej, det var en jättedålig runda. Nu är jag klar. Jag filmar med mobilen idag. Vad ska ni göra åt saken? Nu är det dags för mat. Mat. Vad ska man äta? Macka. Jag hatar typ att äta, för jag ska inte käka lunch i skolan snart. Så en liten macka. Och sen ska jag packa. Åh jävlar, den rimmar inte ens, jag märkte inte ens. Packa? Något mer. Så. Macka? Packa? Jag försöker tänka på om hur jag ska få det att rimma. Macka, packa, macka. Nu går vi till från. Så, nu har jag gjort macka. Med tonfisk och majonnäs. Vet du hur gott det är då? Ni ska blanda så här. Ni ska blanda tonfisken och majonnäsen, så får ni riktigt perfekt. Ja, nu ska jag äta det här. Sen ska jag ta skolan. Jag älskar att jag upprepar mig hela tiden. Men det är väl bra, för då tappar ni inte bort det när ni blir uttråkade. Bara, vad sa han nyss? Så det är väl bra att jag upprepar mig. Så nu ses vi i skolan. Ha det! Thank you.
Det är bra, Issa. Vad fett slut. Det var det vi såg. Och så är det så jävla jobbigt att den här jävla mjukisbyxsnubben bara lyckas snurra upp hela vårt mittfält. Fy fan, du är så jävla så. Det är också så jävla, alltså han har ingen aning om vad han gör. Han bara snurrar runt ett varv och sen bara tjongar han iväg en perfekt boll. Det är lugnt, jag filmar inte exakt på ansiktet. Nej, det är helt dumt. Nej, men då, jag vet, är du tränare? Vad har du för ord att säga om matchen? Nej, men jag tycker vi kommer bra i första och bevisar liksom att vi är här för att spela fotboll. Men det räcker inte hela vägen idag. Vad tycker du om Siliens frisparkar då? Så där var allt jag hade för den här videon. Jag hoppas ni tyckte den här måndagen. Jag filmade inte så mycket i skolan. Och sen efter skolan så vilade jag lite och kollade lite film. Så jag var tvungen. Sen var jag tvungen att dra till matchen. Och den matchen bara gick ju skit. Vi förlorade med 1-0. Vi skäms. Jag skäms i alla fall. För det var... Alltså vi kunde säkert vunnit. Men det där laget var så här... Som jävla fucking hion... Jag kan inte säga det ordet ens. Hion... Ja, de var som en jävla fucking djur. Jag försöker inte tänka, ni vet det här djuret som lever i safari som typ är så jävla dryg och typ skrattar hihihi, för typ så här som tar en lejonens mat hela tiden. Typ såna djur var de. De var så jävla dryga, de skrattade och pratade så jävla mycket och skrek mot varandra. Alltså, de fick 2 röda. En av dem typ dödade mig. Jag vet inte vad jag gjort dem. Han så drog mig tror jag fett mycket. Så jag var så här fett lax. Och när han sprang ifrån mig, jag bara drog i hans hand och typ tog ner honom. Och så typ så här, och då fick han en frispark, så han borde typ gå därifrån. Men nej, såklart, han är invandrare, han ska inte gå därifrån. Han var tvungen att typ slå mig. Han typ sparkade mig. Fan. Så jag gick därifrån bara, och så kom han fram till mig igen och bara sparkade mig igen. Jag bara, vad fan gör du? Jag fortsatte gå därifrån, men inte fortfarande. Han kom typ efter mig och domaren kom då och typ gav han gult kort. Så under matchen så försökte jag leta efter honom. Så jag kunde få honom att få rött så här. För jag, det är jättekul för att typ dricka med såna människor som så här. För jag kan ju bli lack. Men för sånt där blir jag inte lack. Det är bara så jävla kul att typ skratta åt. Så jävla fånigt. Jag fattar inte varför man håller skala på så här. Men nu ska jag försöka sluta prata. Så ja, hoppas ni tyckte om den här måndagen. Det var lite konstigt. Men det var ett jätteroligt måndag tyckte jag i alla fall. Det var för jävligt kul. Ja, så nu ska jag plugga. Sen ska jag sova. Sen är det tisdag. Jag kommer inte vlogga. Och jag sa att jag skulle lägga upp Q&A idag, eller igår. Men det vart inte, för jag hann inte filma. Så jag ska filma imorgon, förhoppningsvis. Om jag inte gör det så kommer jag lägga upp på onsdag, definitivt. Så håll koll på Magambo Studios. Sätt upp den här lilla grejen. Fan, jag vet inte vad det heter. Nu gör min axel så jävla ont. Kramp. Jag behöver köpa sån här pinne. Eller fan nu är det, sån här grej som man håller. Ah, ja. Ja, kom ihåg den här notisgrejen. Jag säger igen, som sagt, jag upprepar mig så mycket. Jag säger fett mycket, men jag tycker det är kul. Ah, ja. Fan, jag måste skärpa mig. Jag säger så jävla mycket ah, ja, och typ så här, men och typ så här. Kom ihåg den grejer. Ah, ja, det sa jag det. Ja, yeah. Ah, nu ska jag försöka inte säga det. Ja, så det var allt jag hade för er. Igen, vilket jag säger igen. Och sen, får se vad jag skulle säga. Ja, då har ni, om jag har inte gjort Q&A än, så ni har ju fortfarande chans att skicka frågor. Så skicka frågorna, ni har min Snapchat och Instagram nere i beskrivningen och här på sidan sen. Så skicka frågor om vilka frågor ni vill. Det är jättekul frågor som jag har fått. För det ska bli så jävla kul att svara på dem sen. Så ja, och är du ny, så välkommen till Magambo Studios. Kom ihåg och följ, promenera. Kom ihåg att likea den här videon, dela med era vänner. Och så ska ni komma ihåg att alla kan göra skillnad, till och med